Idag, den 25 november, finns det fler helgon att välja på i helgonkalendern och det vi kan fira i liturgin. Men jag valde det äldsta utav helgonen, Katarina av Alexandria. Därför att i franciskanska kyrkor, detta är ju en franciskansk kyrka, så fanns det alltid, och finns i gamla franciskanskyrkor, alltid ett kapell eller altare som är vikt till den heliga Katarina av Alexandria. Därför att Franciscus av Assisi beundrade henne så mycket. Det var så stort helgon från honom som på något sätt sammanfattade hans syn på livet. Och vad kan det vara då? För de hade ju inte samma utgångspunkt i livet. De hade inte samma historia. Katarina av Alexandria, hon var, beroende på vilken bok man läser, så var hon en drottning eller prinsessa av Egypten. Det fanns en kejsare i Rom samtidigt som hon levde, Maximinus, och han var mycket förälskad i den här Alexandria. Alexandra, och kan man kalla henne för. Men hon besvarade inte den här kärleken, och det skrevs om henne att hon var bara intresserad av filosofi egentligen. Hon satt och läste och läste och läste. Det var riktigt en bokmal. Och det var de frågorna om livets mening och så som uppfyllde henne. Och det var en eremit, alltså en ensam munk ute i öknen. Och han fick, tycks det sägas, en uppenbarelse av Guds moder att gå till den här Katarina och säg, visa en bild av mig och Jesusbarnet. Du behöver inte säga någonting, visa bara en bild på mig och Jesusbarnet. Då får du se vad som händer. Och han går till den här prinsessan eller drottningen Katarina, och hon får se den här bilden med jungfru Maria och Jesusbarnet och blir så tagen av det och säger, aha, är det tecken på vad som är livets mening? Och hon frågar om barnen och säger, jag vill bli kristen. Och så blir hon kristen. Det behövdes inte mycket mer än det. Men hon sa också till den här eremiten att det är honom jag vill tillhöra. Jesusbarnet alltså. Hon kunde inte gifta sig med ett barn, det förstår ju alla. Men hon ville tillhöra honom. Hon förstod, för eremiten förklarade väl att han har sagt, jag är vägen, livet och sanningen. Jag är allting detta som människan behöver. Okej. Men den här kejsaren i Rom, han blir ursinnig, för han hör att hon har fått andra idéer. Hon har blivit kristen. Så eftersom hon är så intresserad av filosofi så samlar han ihop 50 av de bästa filosoferna i det romerska riket, och de ska övertyga honom att det är bara trams det där med kristendomen, det bygger inte på någonting. Liksom, håll dig du till den sanna filosofin, det har djup och det har grund och det är gammalt. Och så ska du gifta dig med mig. För det var ju det som var slutklämmen. Om du vill ha någonting i livet så gift dig med mig. Men hon blev inte övertygad av de här 50 filosoferna. Och det var ju synd för dem. För de blev dödade av kejsaren allihopa. Och han tog henne till fånga. För han gav sig inte. Han skulle absolut ha Katarina. Du vet, sådana här sjuka människor, ni vet, som inte ger sig. De ska absolut ha dem, vad de vill ha. Ja, så han tillfångatog henne och så spände han upp henne på ett hjul. Ja, inte på ett bilhjul alltså. Det var ett stort hjul, ni kanske inte har sett sådana. Stor med, ja. Och där var hon då bunden på det här hjulet. Och han frågade, ger du dig? Nej, jag ger mig inte. Alltså, jag vill inte ha dig. Jag vill inte gifta mig med dig. Och sa, ja men jag kan ge dig allt. Vadå ge mig allt? Du kan väl inte ge mig allt? Nu fantiserar jag lite här, för jag får tänka liksom hur den dialogen var. För det, alltså, och så, vadå kan du ge mig allt? Kan du ge mig det eviga livet? Vad ska du med det eviga livet till? Jag kan ge dig romarriket. Och du får mig. Jag är den mäktigaste mannen i världen. Vad ska jag med dig till? Du är väl inte Gud heller? Vad kan du göra för någonting? Ja, du kan härska och du kan domdera och greja här medan du lever. Men om någon sticker kniven i dig så dör du också och försvinner som alla andra.
Vadå ge mig allt? Du vill inte allt. Du vill inte Gud. Jag är en Gud. Ja, det har ni bara hittat på. Du har inte gett ditt liv för mänskligheten. Du har inte uppstått från det döda. Du kan inte ge liv åt oss. Du är ingenting. Du är bara en vanlig människa. Som är galen dessutom. Och så blev det. Hon blev halshuggen. Hon gav sig inte. Hon tänkte, vad ska jag med? Ska jag nöja mig med en sån människa? Liksom leva med en sån människa som inte har någonting. Han bara tror sig ha någonting. Det är väl ingenting att ha. Jag har redan bestämt mig. Jag ska leva för Gud. Ni vet, det var ungefär så som Franciscus av Assisi tänkte. Det är detta, och när en människa begriper det, att även om du vinner hela världen men förlorar dig själv, din själ, säger Jesus, då är det ingenting. Då är det ingenting. Det finns ett gammalt talesätt. Jag vet inte om det har kristen grund eller inte, men i alla fall, det låter väldigt kristet. Om Gud vill straffa dig, då ger han dig det du vill ha. Det är en stor sanning i detta. Många människor önskar sig hela tiden, de har en önskelista, inte bara för julen, men hela tiden så önskar de sig, liksom, vad önskar du dig till exempel? Vad har du skrivit på din önskelista om du skrivit någonting? Vad önskar du dig? Jag hörde inte. Är det någon annan som vill säga vad de önskar sig? Det är bra om ni säger det nu så föräldrarna hör det, för annars kanske de inte vet. Säg det nu så att de hör det. Fred på... Ah, ja, underbart. Ja. Det hörs att katekesundervisningen har gjort någon nytta. Ja, det är bra. Det blir jag glad. Ja, men alla önskar just inte såna fina saker. Det finns många som önskar bara prylar och kanske ett nytt liv eller få nya vänner eller flytta till en annan plats eller ha mer pengar så att man kan göra vad man vill och så. Ni vet, såna här grejer. Bara på ytan. Vi vet ju att vi människor, när en människa dör, vad händer då? Vad händer när en människa dör? Om jag låt oss säga att jag har 1 miljon på banken, får jag med mig det då när jag dör? Vad händer med det? Troligtvis så bråkar de andra om vem som ska ha de här pengarna. Men jag får inte med mig en krona. Ni vet, när en människa läggs i kistan så lägger de ett lakan över. Det är vad man får med sig. Sen kan du ha hur mycket som du kan äga, hus och bilar och prylar och pengar och allt vad du vill. Men du får inte med dig någonting. Ingenting. Och där står du då inför Gud. Det finns en jättefin berättelse om detta. Jesus berättar den här liknelsen om Lazarus och den rike mannen. Jag är så fascinerad av den här berättelsen. Det var inte det vi läste idag. Men Jesus talar ju om samma ämne. Gud är en Gud för de levande, inte för de döda. Lazarus hade ingenting. Han tiggde på gatan. Jag vet inte om han tiggde, men han var fattig och var där på gatan. Han hade inte ens ett hem. Men Jesus gav honom namnet Lazarus. Och så har vi en rik människa, och vi tycker ofta att rika människor är ju viktiga. Men den här rika människan hade inte ens ett namn. Han var inte känd av Gud. Gud vill inte kännas vid honom. Därför att han levde bara för det som var här, som man kan ta på, som man kan se och som man kan samla ihop. Men han hade ingenting i himlen. Han hade ingen relation till Gud. Och därför hade han ingenting, och han var okänd. Han räknades inte inför Gud. Och när de båda dog, för båda dog naturligtvis. Lazarus, han kom till Abrahams famn, det vill säga till Gud. Han kom hem till Gud hos de heliga. Och man kan tänka, han var väl inte viktig? Han var viktig inför Gud, även om han inte hade någonting här på jorden, därför att han hade en relation med Gud. Han accepterade sitt liv. Han sa ja till allt det som Gud ville. Han talade med Gud, det vill säga han bad. Den rike mannen hade bara tänka på samla. Men han hade inte samlat vänskap med Gud. Så han hade ingenting.
För när han dog, han fick inte med sig någonting. Hans arvingar tog alltihopa. Och de brydde sig inte om honom. Det gör man oftast inte. När någon dör, man ser vad som finns efter dem, men inte att man bryr sig om dem. Och så blev det. Och den här rike mannen, han sa, nej men Abraham, hjälp till här så att jag åtminstone varnar mina släktingar som inte hamnar på det här förfärliga stället som jag har hamnat. Vadå? Sa Abraham. Ja men kan du inte låta några döda stå upp och skrämma dem lite? Och så, oj, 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 det finns ett liv efter detta. Det är klart att nu måste vi ändra våra liv här. Och vet ni vad Abraham säger? Nej, min vän. Om de inte trodde på Mose och profeterna, alltså det som står i Bibeln, det som förkunnas, då tror de inte ens på om döda uppstår. Då får de skylla sig själva. Det finns en förkunnelse som tron, som kyrkan förkunnar. Tror de inte på det, så får de skylla sig själva. Det är allvarliga grejer, är det inte? Och det är därför vi samlas här i Guds hus. Vi samlas till undervisning. Vi samlas till gemenskap också i våra familjer förhoppningsvis. Och ber också i våra familjer. Därför att det inte ska hända oss det som hände den rike mannen. Att Gud inte känner oss. Han säger, jag vet inte vilka ni är. Vem är ni? Ni kanske säger, ja men Gud måste väl känna alla. Ja, Gud känner alla människor. Men han känner inte på det viset att man får vara med i den eviga lyckan. Och dagens helgon, som Franciscus, alla de heliga, de satsade just på det, att bli kända av Gud. Spelade ingen roll om människor uppskattade dem, tyckte om dem, älskade dem eller inte. Finns det uppskattning och kärlek så är det okej. Men det är inte det viktigaste. Det viktigaste är att jag har den här relationen. Går med Gud hand i hand hela livet. Och att han känner mig. Så att jag får vara med de heliga. Och Katarina, hon tyckte inte att allt var romarriket. Eller var gift med en kejsare. Nej, allt. Det är få det som Gud har utlovat dem som älskar honom. Må detta ske oss alla. Må vi alla uppleva detta en gång och vara tillsammans i den eviga lyckan. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.